ett första steg så börjar man alltid med chassit, eller jag brukar börja med chassit, det är lite olika hur man vill göra. Och eftersom vi ska bygga en gamingdator så har vi även valt ett gaminginspirerat chassi. Det man kan tänka på är att man köper rätt storlek för chassit kontra det moderkortet man har valt. Och det är även viktigt att man köper ett tillräckligt brett chassi eller djupt chassi så att grafikkortet får plats. Så i vissa fall så är kanske inte chassit tillräckligt stort så att grafikkortet slår i hårddiskvaggorna som är i främre delen av chassit. Men vi kan öppna så kan vi se hur det ser ut. I detta fallet så har vi även fått montera av lite extra grejer här som ni ser. Oj. Och anledningen till det är att vi har rätt så stora grafikkort. Och då får det inte plats på längden här utan de slår i de här hårddiskvaggorna helt enkelt. Men här börjar vi. Rensar ut vad som finns i chassit för att göra plats. Det första steget är att man ska montera de här små distanserna. Det följer med sådana till alla chassi. Och det är viktigt att man använder rätt distanser för de alltid kan skilja någon millimeter. Det de gör är att man inte kortsluter moderkortet när man spänner det mot baksidan på hela chassit. Utan att det finns en visst mellanrum där. Då närmar vi oss slutskedet av detta chassibygge och jag tänkte gå igenom lite hur de kablarna som kommer direkt från själva chassit och dessa ska anslutas. Och på detta chassit så är det en hel del, men vi börjar fokusera på dessa tre här. Den första, USB, står märkt med USB och den är en USB 2.0. Den andra här, det är en lite större kontakt och även en nyare. Det är USB 3.0. Sedan har vi den sista av dessa här som ibland kan förväxlas med USB-kontakten, men den står märkt med HD-audio. Och ibland så kan man undra vilken av dessa man ska använda, men man ska alltid köra på HD-audio och skulle du inte få något ljud ur fronten så kan du bara byta till den. Det kommer inte hända någonting om det kopplas fel på dessa. Utöver detta så har vi en Molex-kontakt som är till för lite ljus i fronten på detta chassit. Och sedan så har vi dessa som brukar vara lite bekymmer första gången man bygger ihop en dator. Samtliga är ju för fronten och det är för reset eller sätta på datorn och aktiviteten från hårddisken samt om datorn är igång. Men vi går igenom med där hur ni ska koppla in dessa här. Det finns även i manualen väldigt noga beskrivet hur de ska kopplas.